Vid första anblicken så är det ju det man märker först, färgen. Ja, jag var 7 år då och killen som ägde den då, han hade nyss köpt den. Jag tänkte jag kommer ju aldrig ha råd med en sån där dyr bil. Den kostade över 400 000 när den var ny. Det är ju ja, en ny Volvo i dagens pengar är ju ungefär samma. Och det är ju ja, svårt för en liten grabb att tjäna ihop det när man har veckopeng på 10 kronor ungefär. Första gången han såg den, det var vi på ICA och hade handlat. Kom ut ur ICA och titta, säger han. Och stod han bara still och kikade på den här bilen. En sån där ska jag ha, sa han. Ja, tänkte vi. Det blir nog ingen sån där bil, utan det där går nog över. Men det gjorde aldrig det. Drömmarna gick vidare och Mattias hade till slut stenkoll på killen som ägde bilen. Han sålde den senare vidare till sin pappa som körde runt med den. Men Mattias hade redan då vid ett flertal tillfällen pratat med dem båda att han ville köpa den dagen den skulle lämna familjens ägo. Men tills dess så behövdes ju pengar. Jag jobbade 150% egentligen. Helger, tidiga morgnar, började 5 oftast och slutade väl 5. Det var ju inte mycket till fritid egentligen, men jag hade ju mitt mål så att det gjorde ju saken lättare om jag säger så. Ni som är födda på 60- och 70-talet minns säkert filmen Can't Buy Me Love från 1987 med Patrick Dempsey. Killen som klippte gräs i hela 331 miles för att få ihop pengar och kunna köpa det där drömteleskopet för $1,000. Och Mattias har faktiskt en liknande historia. Han har nämligen klippt gräset på Normjöles golfbana ungefär 4 mils klippande per dag under 2 somrar för att få pengar till den tegula Volvon som han har trånat efter så länge. Ja, han har ju varit jätteduktig. Flera somrar på rad har han ju liksom klivit upp 5 på morgnarna och klippt gräs till klockan 3 och varit ledig kanske 2 helger på hela sommaren från maj till september. Så han har verkligen liksom jobbat för att få den här bilen. Så det är klart att han skulle ha den. När jag fick hem den så tog jag ner den i molekyler. Började laga den rost som fanns och det oftast är det på hundbenen framför bakhjulen som det blir lite rost. Skickade iväg den till lack och allmänt så är den egentligen bara polerad. Upp i det skikten är nu och inredningen det är ju det som är det som utmärker den här bilen när man väl sitter i den och det är på grund av att Volvo hade aldrig använt mocka i en bil tidigare och då tog de hjälp av Porsche att få lite designtips och designa upp en snygg inredning då för just den här speciella bilen som de skulle bygga. Och det innefattade lite att man satte i sidoskoningarna amaretta som de kallar det. Och sen då läder då som de också hade då tagit från Porsche. Och sen då slog de ihop det tillsammans med svart valnötspanel, jag tror den heter Walnut Burl någonting. Tekniskt så är det ju ingenting som skiljer just en T5 är med en T5, utan det enda som är det är just att de har chiptrimmaren så att säga. Och satt på en större intercooler och det är ju saker som inte syns, men Volvo var ju ganska duktiga på att visa att de hade turbo, så att på 90-talet och 80-talet så skrev man ju turbo på allting när det var en turbobil. Det som hände det var ju att man klämde ner då en femcylindrig Volvo motor som var helt sprillans ny och just för den här modellen som fram till bara det var i fjol slutade tillverka. I någon utsträckning. Nu håller Volvo bara på med 4-cylindrar. Men just att det var en 5-cylindrar och att den var tvärställd, det var ju det mest häftiga med den här bilen och det hade ju aldrig hänt förut. Peter Horbury tror jag han hette. Han tyckte ju att det var lite kul att experimentera så då ville han klämma ner då en turbo och skrämma upp den till 240 hästar och göra då till en riktig sleeper. När man väl sätter sig i
förarsätet och trycker på gaspedalen, så då känns det att den orkar med även när den är 20 år gammal. Mattias är även medlem i Svenska T-guldklubben, där han tillsammans med de andra 115 medlemmarna i samma ålder säger precis samma sak. Den här bilen, det var liksom det galnaste som Volvo hade hittat på. Och att den då kunde köra ifrån de flesta sportbilarna också, det gjorde ju lite grejen också. Att det var en kombi som var gul. Det jag har hört är att du skulle även följa med ett par Ray-Ban-briller. Jajamän. Fick du med dem eller behöll gubben dem? De behöll nog gubben som hade den först. Men jag fick tag i ett par som är nästan likadana. Och de här, de är ju hårdvaluta utan dess lika. De är värd mer än sin vikt i guld. Och det är just för att Ray-Ban har printat in då i glaset T5R. Och så sen står det T5R då på omslaget som man får med. Men jag hittade några som var lite snyggare, men det är fortfarande från samma årsmodell då. Och det blev lite mer pilotglasögon. De här, de är lite mer smala om jag säger så. Och ja, de går väl för 5-6 tusen spänn. Efter allt det här jobbet med klippning och allting, när du väl fick den då, kände du liksom att det var värt allt slit? Ja, jag köpte den ju innan jag hade tagit mitt körkort. Så att man kan säga, sommaren när jag fyllde 18 och tog körkortet, då det var en häftig känsla att sätta sig bakom ratten och kunna få köra själv och bara ta riktning åt något håll och bara köra. Du har inte kört det för ägaren? Jo, jag har pratat med han och han tycker det är helt häftigt att den har blivit behandlad som den har blivit behandlad. Det är ju som en liten familjemedlem nästan. Har du någon förståelse för varför man gör en sån här grej? Ja, det har jag väl egentligen, för jag hade ju själv häst. Och då la man ju ner alla pengar på hästar, så han brukar bara säga det. Att, ja, men du, vad gjorde du? La ner alla pengar på hästarna? Ja, jo, det är bara var tyst. Så vi har pratat mycket, mycket bil. Mm. Just på tal om hästar, jag gjorde ju faktiskt en tavla när jag var tillsammans med en hästtjej. Jag sa ju det, att mina hästar lever i alla fall, din kommer ju att dö. Det är inte populärt att berätta, kan jag säga. Nej, det kan jag tro. Det kan jag verkligen tro. Nej, nej, han har ju faktiskt en hästtjej själv nu, så att, jag ska inte tipsa honom nu.